man ska inte äta snö, men det är så sällan man ser snö om man bor i södra Sverige. Men här uppe i Östersund och Jämtland har de hur mycket som helst av det. Och det hade de också säkert den där marsdagen för inte så hemskt många år sedan, får vi väl säga, då lilla Kerstin Kristina Birgitta Andersson föddes. Och det gjorde hon någonstans bortanför skorstenen och bortanför kyrkan. Och så går vi mitt till höger. Då kommer vi till Ringvägen 25. På den här tomten låg det där huset som Kerstin Andersson bodde i under sina första 13 år. Och det var kallt och det var draget och det var ett rum och kök och det var vedspis och man fick ta madrassen framför dörren ut till kallfarsten för att inte frysa ihjäl när det var kallt. Det var mycket bättre att vara utomhus här på Allégatan och leka med bästisarna. Och jag kan tänka mig att den här lilla tösen, 12 år gammal, hade både ett och annat upptåg i bakfickan. Sen har vi naturligtvis den oså viktiga skolgången på Odenslundsskolan i Östersund. Här sitter hon, bedårande lilla Kerstin, med kompisarna Sylvia och Gertrud. Och här har vi Gertrud. Hej! Hej. Odenslundsskolan ser ut precis som den gjorde. Ja, precis. Men du, någonting har ju ändå hänt där. Ni har ju, alltså, Kerstin och Sylvia och så har vi Gertrud. Inte så där himla hippa namn. Det är inte så hippa namn, nej. Så det måste vi ändra på. Vad blir det då? Ja, vi döpte om oss till Gitt och Gaj och Goj. Gitt och Gaj och Goj, ja. Ja, men du, fint. Men Kim Andersson blir hon ju sen och då har hon ju ett zäta med. Något zäta hittar man ju inte i Gitt. Nej, men det kommer nog ifrån den här tiden. För hennes pappa heter Stig och då tog vi våra pappors förnamn till efternamn. Så då var det alltså Gitt. Stigs. Kim Andersson kunde alltså lika gärna vara mer känd som den berömda skådespelerskan Gitt Stigs. Det här huset och den där vackra scenen och det här vackra paret. Här har vi antagligen anledningen till att lilla Kerstin vill bli skådespelerska. För det där är farfar Hilding och det är farmor Henny. Och de brukar ta med sig lilla Kerstin just hit till Gamla teatern i Östersund. Ja, Kerstin, nu har du ju snart blivit stor. Det är dags att säga farväl till familjen i Östersund och ta tåget ner mot Stockholm där du äntligen kan bli Kim Andersson. Men du, glöm inte att ta med de fyra P:na.